det här kan jag tycka är en stor utmaning i ledarskapet. Det finns ju de som är jätteduktiga på sitt så att säga, sina arbetsuppgifter. De är jätteduktiga på att leverera någonting specifikt till kunden. Och det är det vi fakturerar för. Så de tycker att jag gör ju det här. Jag är ju skitbra. Jag gör jättemycket av det här. Så vi kan fakturera jättemycket. Men man glömmer bort att du hälsar inte på alla när du kommer på morgonen. Eller du frågar inte hur din kollega mår. Eller, och man tycker liksom inte att det är lika viktigt. Precis. Det är en jätteutmaning i ledarskapet tycker jag. Eller i samtalen med medarbetarna. Vad har man för ansvar? Har man inte ansvar att komma till sitt jobb och leverera det man ska? Precis. Har man ansvar för... Behöver man vara trevlig också? Ja, exakt. Då kommer man in lite grann på personlighet kanske. Jag tror att det är viktigt att landa tillbaka i en värdegrund där. Om ni har en hyfsat tydlig värdegrund så är det i de flesta värdegrunder uppenbart att det också handlar om förhållningssätt och hur vi är mot varandra. Att det också tillhör ditt arbete. För att jag brukar säga att du är anställd som du är anställd för att göra löner, men du är också anställd för att bedriva ett aktivt medarbetarskap. Det ligger i din anställning. Och att bedriva ett aktivt medarbetarskap, det handlar om att göra saker för kollektivet. Det handlar om att se vad andra gör. Det handlar om att heja åtminstone. Det ligger faktiskt de delarna i anställningen. Ju tydligare vi har pratat om det innan i form av så här, vilken värdegrund står vi på, vad är viktigt för oss, hur gör vi varandra bättre? För på så sätt kan man ju koppla det till resultaten. Om de säger så här, men vadå, jag är väl här för att göra mitt jobb. Ja, men du är också här för att göra FIRST, eller vår arbetsplats, bättre. Och hur gör vi varandra bättre? För att annars skulle ju alla vi kunna vara enskilda konsulter och bara liksom lämna in våra timmar. Men när man väljer att anställa, det vill säga ha medarbetare, så har vi det här aktiva medarbetarskapet som vi faktiskt vill nå. Så att där tror jag att man kanske kan våga vara lite tydligare i det. Om någon säger, det känns inte bra, nej, men det här är den värdegrunden vi står på. Och det är viktigt för oss att vi gör varandra bättre. Så det här kommer jag fortsätta följa upp och jag kommer fortsätta tycka att det är viktigt.